Avsnittet presenteras i samarbete med Advokatbyrån Ola Tingvall, specialist på brottmål. Avdelning Rotel 1 kallar parterna i målet åklagaren mot Christer Pettersson till sal A. Ska dagens förhandling starta. Rätten, som till en början vill anmärka att Lisbeth Palme inte hittills har inställt sig till dagens förhandling men går att anträffa, vill avkunna följande beslut. Lisbeth Palme, som på åklagarens begäran ska höras som målsägande, har tillställt tingsrätten en skrivelse i vilken hon begär att hon under sitt förhör i ett första steg får möta rätten. 1. Utan att den tilltalade är närvarande i rättssalen. 2. Utan någon form av bildåtergivning. 3. Utan någon form av mediautsändning. 4. Utan att rätten gör en egen bandupptagning. 5. Utan åhörare i rättssalen. Lisbeth Palme synes göra sin framställning därför att hon på grund av rädsla eller annan orsak inte kan fritt berätta sanningen i den tilltalades närvaro och därför att hon vill försäkra sig om att hennes röst inte på något sätt upptas fonetiskt för användande i framtiden. Hennes framställning avser inte en begäran att vad hon säger ska sekretessbeläggas enligt sekretesslagen och således ej heller en begäran om så kallade stängda dörrar under förhandlingen. Hon synes inte heller motsätta sig att en konfrontation sker med den tilltalade som ett andra steg under förhöret med henne. Tingsrätten vill anmärka att den under förberedandet av huvudförhandlingen i målet, med hänsyn till det stora intresse som massmedia har visat för den kommande förhandlingen, har vidtagit den särskilda åtgärden att låta överföra bild och ljud från rättssalen till en närbelägen sal kallad sal 13.
Bildöverföringen Primecrime.se. En fotografisk kopia som kan bevaras för framtiden. Fotografering är inte tillåten i sal 13 och naturligtvis inte heller i rättssalen. Vidare vid tingsrätten anmärka att den anser upptagning av ljud för radioutsändning vara tillåtet så länge som denna ljudupptagning inte är störande i rättssalen. Berättelser som lämnas under förhör i bevissyfte kan enligt rättegångsbalkens 6:9 § antecknas i protokoll eller tas upp genom stenograf eller på fonetisk väg. Den tekniska utvecklingen har medfört att det numera är praxis vid alla domstolar att upptagning sker på fonetisk väg i de situationer där det kan ske. Tingsrätten gör nu följande bedömande. Det finns inte skäl utgå från annat än att det är riktigt som Lisbeth Palme säger att hon av rädsla eller annan orsak inte kan fritt berätta sanningen på grund av den tilltalades närvaro. Hon har ej motsatt sig en konfrontation med den tilltalade i rättssalen i ett senare skede. Med tillämpning av rättegångsbalkens 36:18 § bestämmer därför tingsrätten att förhöret med henne ska inledas i den tilltalades utevaro. Denne ska genom så kallad överhörning till det rum han förvaras i utom rättssalen under det inledande förhöret med Lisbeth Palme och lyssna på förhöret med henne. Bild- och ljudöverföring till sal 13 är en särskild anordning som har vidtagits i syfte att så långt möjligt är tillgodose massmedias intresse. Före huvudförhandlingens start har försvaret godtagit den anordningen helt ut, medan åklagarsidan har godtagit den med tillägg att utredningsintresset i målet kan kräva ett nytt ställningstagande till anordningens lämplighet. I nu förevarande fall råder en intressekollision mellan utredningsintresset i målet och massmedias intresse. Denna intressekollision bör enligt tingsrättens mening lösas så att utredningsintresset går före och därmed ljud- och bildöverföringen till sal 13 avbryts under förhöret med Lisbeth Palme. När det gäller frågan om mediautsändning ska få ske under förhöret med Lisbeth Palme vill tingsrätten framhålla att gällande lagstiftning inte torde ha förutsett den tekniska utvecklingen och den situation som nu har uppstått för tingsrätten. Tingsrätten finner sig emellertid trots detta och med tillämpning av grunderna för bestämmelserna i rättegångsbalkens 5:9 § kunna bestämma att utsändning av ljud från rättssalen medels teknisk anordning av vad slag det må vara ska vara förbjudet under förhöret med Lisbeth Palme. För att garanti ska kunna ske av förbudets upprätthållande avser tingsrätten att besluta om visitation av dem som ska vistas i rättssalen under förhöret med Lisbeth Palme och om förbud att i rättssalen göra ljudupptagning och införa teknisk anordning för ljudupptagning eller ljudutsändning. Rättens upptagning av förhöret med Lisbeth Palme ska ske på stenografisk väg. Med de anordningar som nu har angetts finns med den bakgrund tingsrätten nu har ej skäl för tingsrätten att besluta att åhörare inte ska få närvara i rättssalen. Tingsrätten inställer det till idag utsatta förhöret med Lisbeth Palme och kommer att kalla henne till förhör vid senare tillfälle. Från detta beslut är en ledamot, chefsomannen Mikael A. Leijerstam, skiljaktig. Och det är lämpligt att du själv läser upp din skiljaktiga mening. Jag vill att beslutet ska ha följande lydelse. Förhandling vid domstol ska enligt 5:1 § rättegångsbalken vara offentlig. Detta innebär att allmänheten har fritt tillträde till den lokal där förhandlingen pågår. Om sådana undantag från offentlighetsprincipen som stadgas i 5:1 § eller 36:18 § rättegångsbalken
enligt min mening ej fråga såvitt för dagen tillgänglig utredning utvisar. Primecrime.se. Förhandlingen ska alltså vara offentlig under målsägande förhöret på sätt hittills skett. Det är inte utrett att Lisbeth Palme inte skulle fritt berätta sanningen i Christer Petterssons närvaro. Den, såvitt kan bedömas, enda kontroversiella frågan mellan Lisbeth Palme och Christer Pettersson är identifieringen av Christer Pettersson. Och sån kan tillförlitligen inte ske i Christer Petterssons eftervaro. Enligt min mening ska därför Christer Pettersson vara närvarande vid målsägande förhöret. Om sättet för protokollföring och för upptagande av bevisning beslutar rätten oavsett parts eller annans yrkande. I fråga om medieutsändning har jag i tidigare rättens beslut angivit min ståndpunkt vid en intressekollision mellan direktutsändning i radio och rättegångens främjande. Då vill jag fråga om någon av parterna har något att säga i anledning av detta. Nej. Har någon från försvarets sida något att säga? Nej. Förhandlingen återupptas då klockan 13.30 idag med ett vittnesförhör som då är utsatt. Avdelningen Rotel 1 fortsätter utförhandlingen i målet åklagaren mot Christer Pettersson i sal A. Parterna kallas till förhandlingssalen. Mm.
primecrime.se. Vill jag först säga det att det har kommit förfrågan till tingsrätten från många massmediarepresentanter om rätten avser att hålla någon presskonferens med anledning av rättens beslut tidigare idag beträffande Lisbeth Palmes inställelse som målsägande. Och jag vill då säga att rätten inte avser att hålla någon sån presskonferens. Däremot så kommer det genom tingsrättens administrativa enhetsförsorg att senare idag lämnas viss information i anslutning till beslutet och då framförallt om vilka bestämmelser som under det kommande förhöret med Lisbeth Palme och just då kommer att gälla för massmediarepresentanter och andra åhörare. Den här informationen sker i magistratsalen här i rådhuset omedelbart efter avslutandet av det nu förestående vittnesförhöret och lämnas av Bertil Hagberg, Peter Strömberg och Astrid Ramsten. Vi skulle nu hålla ett vittnesförhör innan vi kallar in vittnet så vill jag fråga åklagarsidan om det finns anledning att fråga vittnet om det är något förhållande enligt 36 kapitel 6 paragrafen rättegångsbalken som kan föranleda att han ska vägra yttra sig. Det kommer förhöret inte in på sådana frågor. Mm. Jo, jag tycker nog att en sån är redan på sin plats. Ja. Och förhöret ska vara om vittnets sammanträffanden med Pettersson och kännedom om denne till styrkande av att Pettersson har haft motiv att vilja döda Olof Palme och saknat alibi för mordkvällen och dessutom haft möjlighet att anskaffa vapen. Då ska jag be att vi ropar in vittnet Harry Mekalina. Harry Mekalina kallas till sal A. Harry Mekalina, vill du sätta dig där? Tack. Ja. Sätt dig ner. Jag bara tar fram en snusbit. Ja. Vad vill du att jag ska använda för efternamn på dig? Det du sa nyss. Ja. Och sen så har jag en vädjan då till pressen här. Inte nämna namnet på min dotter. Eller vill jag skriva?
ifall det skulle slinka ur någon av misstag. Primecrime.se. Ja, då innan vi börjar vittnesförhöret med dig så finner jag anledning att säga till dig, Ari Mikaelina, att du får vägra att yttra dig om någon omständighet vars yppande skulle röja att du själv eller någon närstående har förövat brottslig handling eller vanärande handling. Har du uppfattat det? Ja. Då ska jag be att du avlägger vittneseden och säger efter mig. Jag, Harry Mikaelina. Jag, Harry Mikaelina. Lovar och försäkrar. Lovar och försäkrar. På heder och samvete. På heder och samvete. Att jag ska säga hela sanningen. Att jag ska säga hela sanningen. Och inget förtiga. Och inget förtiga. Tillägga eller förändra. Tillägga eller förändra. Och det är också din skyldighet att påminna dig om edens vikt och att du nu vid straffansvar är skyldig att hålla dig till sanningen. Jag har förstått. Det är åklagaren som har åberopat förhöret och får inleda förhöret. Vi sätter på bandet. Vittnesförhör med Harry Mikaelina. Varsågod åklagaren. Länge har du känt Christer Pettersson? Du, innan jag kommer in skulle du vilja luta dig framåt så att det hörs. Det är två mikrofoner framför det här. En i bordet och en som du ser. Du vill sitta så där så är det bra. Ja. Jag har bekänt Christer i, ja, sen slutet på 60-talet, 68, 69, 70 ungefär, då var vi bara ytliga bekanta. Vi träffades väl på häktet eller på några anstaltsavdelningar. Och bekant och kompis med Christer blev jag egentligen först 79 på anstalten Österåker. Ja. Det var då vi lärde känna varandra. Och kom att börja umgås med varandra också då. Ja, det var då jag lärde känna Christer. Mm. Ja, och det var på Österåker. Om vi håller oss tiden 85-86, bodde du i Stockholm då? Ja, det gjorde jag. Och träffades ni då? Ja, vi var väl frigivna ungefär samtidigt i början på 80-talet och från och med det så umgicks vi sporadiskt fram till ungefär slutet på 84 någonting skulle jag tro. Mm. 85, 86 umgicks vi som mest. Ja, det gjorde man. Vad sysslade du med under den tiden? Jag jobbar som reporter på en stor veckotidning. Uh-huh. Månadstidning ser det nu. Mm. Mm. Okej, okay, så han bodde ute i Rotebro då, stämmer det? Ja, det tror jag. Var träffades ni? Hos honom eller hos dig eller på stan? Eller? Kan du tala lite högre? Ja, så du har svårt att höra. Ja, där var någonstans brukade ni träffas? Hemma hos Christer eller hos dig eller ute på stan? Vi träffades väl några gånger på tidningen och oftast träffades vi hemma hos mig. Christer var ofta barnvakt hemma hos mig. Ja, ja. Vad hade ni för vanor? Det har sagts att Christer använde sprit och knark och sånt där. Gjorde du det också? Eller? Nej, jag dricker till och från, men jag har inte knarkat. Du knarkar inte den tiden i alla fall? Har du någonsin knarkat? Eller? Ja, för åratal sedan. Ni umgicks väldigt mycket hos dig. Träffades ni en gång på, ute på stan, spelklubbar eller något sånt där? Jag tror aldrig jag har besökt en spelklubb med Christer. Det är möjligt att vi har gjort det, men jag kommer inte ihåg. Nej. Ja. Vet du vad Christer höll på med den här tiden då? Söp han mycket och knarkade? Jag vet att han söp kraftigt. Mm. Det vet jag. Hur var hans vanor i övrigt då? Jag kan ju bara berätta om hur Christer har varit när han har varit hemma hos mig, eftersom det är där vi har träffats oftast, och när han kom hem till mig så var han så gott som alltid tvärnykter, och jag frågade varför, för jag var lite förvånad. Han sa: Harry, du vill att jag ska vara barnvakt
Och när jag kommer hem till dig så är det här hemmet i första hand Primecrime.se. Din dotters hem. I andra hand ditt hem. Va? Det är därför jag är nytt. Vi brukade Kristen vara klädd på den här tiden. 85-86, har du någon minne av det? Han gick väl i jeans och olika sorters jackor. Ibland var han väl lite nersupen när han kom. Och skitig och lånade han lite underkläder och sådär när han hade badat. Fick väl några kläder av mig också ibland som jag fick av honom när jag var hemma hos honom. Men jag minns inte speciellt hur han var klädd utan att han hade jeans och olika jackor beroende på årstid. Brukar han ha en mössa på sig? Har du sett honom i mössa någon gång? Jag har inget minne av att ha sett Christer i någon mössa. Brukar han ha mustasch eller var han slätrakad? Han var som han är nu. Mustasch? Ja. Har du sett honom utan mustasch någon gång? Jag har inte tänkt på det särskilt mycket. Jag har inte lagt märke till hur han ser ut om man känner en människa jäkligt väl, va? Och har sett honom i åratal, va? Så tänker man inte på utseendet på samma sätt som om man möter en främling. Nej, kanske är riktigt. Har du sett någon vapen i hans närhet eller hemma hos honom? Eller? Aldrig. Aldrig det. Har ni pratat om vapen? Ja, jag på den tiden jag fortfarande utförde bankrån så hände det att jag jagade vapen ibland då. Vid ett tillfälle så besökte jag Christers hem tillsammans med en person som precis anskaffade ett vapen åt mig. Och det var en liten förnicklad 635. Och det är möjligt att det vapnet fanns i Christers lägenhet en kort tid, va? Några minuter eller så här, för den här killen lämnade av mig där och då hämtade vapnet. Hämtade upp mig hos Christer, gav mig vapnet och sen åkte vi därifrån. När var det här? Ja, det var någon. Våren 86. Våren 86. Jag tror det var ett par månader efter mordet på Olof Palme. Någonting sånt. Men det vapen du hem fick då, det var, hade Christer ingen befattning med? Nej, nej. Det råkade bli så att ni var hemma hos honom när du fick det? Ja, den här killen skulle åka och hämta det längre ut i Sollentuna och jag orkade inte följa med utan föredrog att stanna hemma hos Christer och vänta på att han hämtar vapnet. Ja, ja. Ja, ja. Men det var en liten pistol, var det så? Det var en förnicklad revolver av kaliber 6.35. Vet du var det där vapnet kom ifrån? Var det kom ifrån vet jag inte, men vem jag fick det av det vet jag. Var inte Sigge Cedergren inte? Nej. Det var det inte. Nej, det var det inte. Har det förekommit några vapen i samband med Sigge Cedergren och dig då? Ja, det har det gjort. Sigge har ju själv berättat att han har gett mig, eller lånat mig, en Magnum. Mm. När var det och hur gick det där till? Ja, det var senare samma dag som jag hade varit hemma hos Christer och fått den här förniklade revolven. Mm. Jag var inte ute efter att göra något bankrån då, utan ett par personer hade bestulit mig i mitt hem. Eller rättare sagt, bestulit mitt barn på hennes lilla bandspelare med en massa Kalle Anka-figurer på. Och jag blev jävligt förbannad och ville ha tillbaka den där bandspelaren, för hon blev ju rasande. Och då fixade jag den här förnicklade revolven och det visade sig att den var helt funktionsoduglig. Och när jag senare kom hem till Sigge så tittade vi på den här pistolen och sa att den här kan du inte använda utan du får låna en riktig puffra av mig istället. Och på så sätt kom jag i besittning av denna Magnum som polisen senare tog av mig. Och det var Sigge som förvarade den till dig? Hemma hos dig? Ja. Vet du var någonstans han hade det? Det minns jag inte, men jag har för mig att han hämtade någonstans i köket. Var
Christer med då? Det tror jag inte. Kan han ha varit det, fast inte minst nu. Primecrime.se. Nej, jag tror inte att han var med. Jag är nästan säker på att han inte var med. Jag var där med en helt annan person. Han som jag hade fått en förniklad revolver av. Vi har hört tidigare här i målet Christer berätta om något tillfälle där Roger Östlund skulle ha och du skulle ha varit med. Kan det stämma det? Ja, det stämmer. Det stämmer. Är det inte det här tillfället som du pratar om nu med Magnum-revolven då? Nej, då skulle jag leta reda på den som hade stulit den här lilla bandspelaren och min hustrus kamera. Och då hamnar det hos Roger Östlund, stämmer det? Förlåt? Och då hamnar ni hos Roger Östlund då, eller? Nej. Utan den här gången jag berättar om nu, då var vi hemma hos Christer på dagen. Jag fick den förniklade revolvern. Därifrån åkte jag och den här personen jag fick revolvern av hem till Sigge. Och där fick jag då den här Magnumen. Sedan åker jag och gömmer den på ett ställe och blir tagen av polisen med denna Magnum. Samma kväll eller möjligen nästa kväll. Det var senare som Christer kommer hem till mig och jag berättar för honom att Roger och en person som var med Roger hemma hos mig hade bestulit mig. Och när Christer får höra att de har snott min dotters bandspelare, då blir han jävligt förbannad och säger fan jag följer med dig Harry. Och då börjar vi leta efter Roger, för vi visste att Roger var den enda som visste namnet på den andra personen som inte jag kände överhuvudtaget. Och vad hände då? Ja, vi hittade honom i en lägenhet på Söder. Och vad hände där då? Ja, jag ringer på. Och det är någon tjej som skriker genom brevlådan, vem är det? Och jag säger, det är Harry, jag vill snacka med Roger. Ja, han är inte här, jag öppnar dörren, annars sparkar jag in det, säger jag. Då öppnar de dörren och då kommer Roger ut. Och jag säger till honom, du har bestulit mig. Du har bestulit min dotter och mig. Och vi har väl något tillhygge med oss eller något liknande, någon rörtång eller någon påk eller något sånt där. Han blir rädd. Han har ju dåligt samvete. Han vet att det är sant. Han ber nästan om nåd. Han är så rädd blir han helt enkelt. Han vet ju att jag har skjutit mot personer tidigare. Så han var rädd. Han hade anledning att vara rädd helt enkelt. Men han skyllde ifrån sig. Och därför så fick han inte stryk. Och klara sig helskinnad från det. Så det hände inget speciellt då? Förlåt? Så det hände inget speciellt liksom då? Nej, det hände inget våld. Vi rörkrökte inte ett hårstrå på hans huvud. Christer höll sig i bakgrunden hela tiden. Och jag vill poängtera här att jag anlitade inte Christer som någon slags torped, för han är ingen torped, utan han ville följa med själv för att han gillade min dotter och blev upprörd för att någon hade snott hennes bandspelare. Jo, du nämnde det. Du har du med något annat tillfälle sett vapen hemma hos Sigge Cedergren? Jag har ju besökt Sigge ett antal gånger. Jag tror att Christer till och med följde med mig hem till Sigge första gången han träffade Sigge, om jag inte minns alldeles fel, va? Och under de här åren så umgicks jag och Sigge ibland flera gånger i veckan. Den redaktion där jag jobbade låg bara något kvarter från Sigge, och eftersom jag alltid var punk så brukar han bjuda mig på lunch på Tre tunnor ovanför. Jag har nog sett vapen hemma hos Sigge, kanske vid något annat tillfälle. Förutom den här gången när jag fick låna den här Magnumen. Kommer du ihåg om Sigge sa något speciellt den gången när du fick låna Magnum revolver? Jag minns inte vad han sa såklart. Det är ju faktiskt några år sedan det här hände. Men vi diskuterar väl dels då den här obrukbara revolven jag hade. Och
Magnum ändå. Och han sa att det bäst att ha en Magnum för den här killen. Primecrime.se. Han är beväpnad till tänderna. Och för att inte bli slaktad så är det lika bra att du tar det här vapnet, sa han och gav mig det. Mm. Men inte om han sa någonting mer i anslutning till vapnet. Vad det var för slags vapen. Jo, jag sa till honom, för fan, det här är ju likadan puffra som Palme blev mördad med. Då säger Sigge till mig så här att hade jag haft det här vapnet långt före mordet på Palme, så det är inte det vapnet. Och det räcker för mig. För Sigge ljuger inte om sånt. Och du har inte sett något likadant vapen vid något annat tillfälle då? Nej, det har jag inte. Nej, jag frågar därför jag har sett någonstans i ett förhör här med dig att du skulle ha sett något antikt vapen, något snyggt, eventuellt en revolver. Ja, jag har berättat i ett förhör att han har visat mig ett annat vapen också, va? Och det var att jag kommer ihåg det vapnet var att det var ett väldigt udda vapen. Det var antingen en avsågad hagelbössa som var oerhört vacker. Med krusiduller och sånt där. Du vet hur en hagelbössa kan se. En gammal antik vacker hagelbössa. Eller sen så var det en sån här typ gammal sheriffpistol från 1700-talet med lång pipa som vägde 8 ton. Det var därför jag la det vapnet på minnet. Just för att det var så annorlunda. Men det var ingen Magnum. Det var inget modernt vapen. Om vi lämnar kapitlet vapen en stund. Frågade lite grann om Christer. Vi har ju... Hur var hans inställning till myndigheter och samhället? Och politiker och... Kan du berätta någonting om det? Jag vare sig Christer eller jag är väl några älskare av kriminalvårdsmyndigheterna eller ytterst då rättsväsendet, eftersom vi har suttit i fängelse i åratal. Vi har väl suttit gjort två långa straff tillsammans sist, båda två, så att vi internerade i 5 år. Va? Och vår aggression mot kriminalvården var ganska kraftig. Christers kanske inte lika uttalat som min, i och med att jag har varit fångledare i många år. Va? Men för övrigt så uttryckte Christer aldrig något hat mot samhället som sådant, utan det var väl mot rättsmyndigheterna, så att säga. Rättsväsendet som han hade en ganska stark aggressivitet. Det är inte så onaturligt för människor från träsket och fängelsekorridorerna. Vi tycker ju inte om rättsväsendet överhuvudtaget. Nej, det är väl inte så ovanligt. Om jag frågar direkt då, vad hade han för uppfattning om Olof Palme? Christer står någonstans i mitten av den politiska skalan. Han är vare sig högerextremist eller vänsterextremist. Jag är ju vänsterextremist. Jag har pendlat mellan kommunism och anarki hela mitt liv och står där fortfarande. Och vi hade på Österåker några eldiga, vilda samtal om just min inställning. Christer tyckte att jag var för extrem. På den tiden var jag uttalat revolutionär och Christer opponerade sig ofta mot det. Han sa att man kan inte förändra ett samhälle på det sättet. Då blir det som när Hitler försökte förändra samhället. Ungefär sådana samtal hade vi. Och det gjorde att efter ett tag så diskuterade vi inte politik. För Christer visste att jag var extremist på vänstersidan. Och jag visste att han stod någonstans i mitten. Jag kan inte säga att han är socialdemokrat eller det ena eller det andra. Men han var vare sig högerextremist eller vänsterextremist. Han var nog någonting i mitten där. Någonting i mitten där. Har du hört honom någon gång uttala sig om Olof Palme? Inte annat än i allmänna ordalag som
politiska samtal mellan vilka människor som helst. Primecrime.se. Jag har aldrig hört honom säga någonting. Hatiskt mot Olof Palme. Jag såg här i Aftonbladet en rubrik att jag skulle ha påstått att han spydde ut sitt hat mot Olof Palme. Att jag skulle ha sagt det under ett förhör, va? Det har jag aldrig sagt. Jag har aldrig använt de orden att Christer spydde ut sitt hat mot Olof Palme. Så där har pressen felciterat mig. Kommer du ihåg vad du sa då i det här förhöret? Jag vill då berätta först för domstolen, det vill jag gärna göra, hur de här förhörerna har gått till. Jag har från början begärt att allt jag säger ska spelas in på band, liksom också polisens frågor ska spelas in på band. Varje gång har polisen sagt, det går inte av praktiska skäl. Sekreterarna har inte tid att skriva ner det. Och jag har sagt, är det inte ganska konstigt att ett sånt här viktigt mål där statsministern har blivit mördad och en person mot sitt nekande sitter häktad för detta. Att man inte spelar in allting. Jag vill att frågorna och mina svar ska spelas in så att det inte kan råda några som helst tveksamheter över vad jag har sagt. Va? Istället så har man då, vi har diskuterat till exempel, hur såg det ut i Christers lägenhet? Har vi pratat om det i kanske 20 minuter eller 40 minuter? Och sen gör man en kort sammanfattning på 3, 4, 5 meningar. Alla de sammanfattningarna har inte alltid varit korrekta. Jag satt precis och pratade med Ture Nässén om det. Och han sa, åh Harry, vad många gånger du sa till mig, så där är det inte, så där är det inte, så där sa vi inte. Och vi fick ändra ord efter ord. Och det tog ibland en kvart innan vi kom överens om en formulering som han läste in då, hans sammanfattning av det här 20 minuters snacket som vi hade innan. Så jag är kritisk fortfarande mot att man inte har spelat in polisens frågor och mina svar hela tiden. Då skulle ingen tveksamhet råda. Men om jag återgår till min fråga då, vad sa du vid det där polisförhöret där Aftonbladet skulle ha felciterat det? Menar du när polisen frågade mig över Christers reaktion när bombmannen hade blivit dömd? Nej. Kan du ställa frågan då till mig? Ja, det var en fråga som polisen ställde. Som drog upp det här med att du skulle ha blivit felciterad av en kvällstidning när man hade sagt att Christer vid något tillfälle hade spitt ut sitt hat mot Olof Palme och någonting sånt skulle du aldrig ha sagt, sa du. Och då var frågan, vad var det du sa då? Ja, polisen frågade mig hur Christer reagerade efter domen mot bombmannen. Vi var ju båda två med vid den rättegången. Jag dels som vittne och dels som reporter eftersom jag skrev två långa reportage om bombmannen. Och jag berättade i förhöret att vi blev jävligt upprörda båda två över den här domen. Jag hade ju i mitt reportage i ETC intervjuat åklagare Denkers dotter i 20 timmar. Jag har bandinspelat de intervjuerna fortfarande och där blev jag övertygad om att det inte var bombmannen som hade sprängt Denkers villa i luften utan Lena Denkers fästman hade sprängt sig själv i luften, va? Så jag var vid det tillfället övertygad om att även om bombmannen har utfört de andra sprängningarna så har han åtminstone inte sprängt Denkers villa i luften. Så jag blev väldigt upprörd över att han blev dömd just för sprängningen av Denkers villa. Och jag var mycket mer hatisk och bitter vid det tillfället än vad Christer var. Men han blev förbannad också såklart. Och vi var förbannade på domstolen och på rättsväsendet som vanligt. Men det var allt du nämnde vid det förhöret. Jo, vad jag minns. Vad jag minns. Nu talade ju jag med Jörgen som sitter bredvid dig här. Kom in till mig och sa alldeles nyss här ute i korridoren vad jag hade sagt. Jag hade sagt att Christer spydde ut sitt hat mot samhället.
Jag har alltså inte sagt att Christer spydde ut sitt hat mot Olof Palme, utan mot samhället. Crimecrime.se. Och det står då i en sammanfattning, men just orden spydde ut, det är inte min formulering, utan det är förhörsledarens formulering. Men det är klart vi är besvikna på samhället. Det är ett sånt läge, för en domstol är ju en samhällsinstitution. Ja, när vi ändå talar om det här förhört så kanske jag kan friska upp minnet på det. Bra. Det skulle ha hållits den 23 november i en bil utanför din bostad. Det var då Ture Nässén som hörde det. I en bil utanför min bostad? Det står antecknat om. Har du minnat det? Det har aldrig varit något förhör i en bil utanför min bostad, utan man har kört mig till ett polishus. Däremot så diskuterade Ture Nässén och jag bombmannen på väg hem från polishuset i Norrland där vi var då. Och då diskuterade vi bombmannen som person, va? Och Christers relation till bombmannen. Men det var alltså inget förhör, utan det var ett samtal. Oavsett om vi nu kallar det för ett förhör eller ett samtal, så finns det ett protokoll som den sena skrivit om det här. Ja, läs upp det. Och det är alltså det sidan 690. Den här bilagan som vi kallar för 2:2. Det är... Aktbilaga numret. Aktbilaga 109. Sid 690. Och där är då antecknat till en början att det här är ett kompletterande uppgifter till det förhör som tidigare hållits under kvällen på polisstationen i den orten i Doval. Det står så här: Mikael innan vi gör följande tillägg till sina tidigare lämnade uppgifter. Då står det att i samband med att han skulle berätta om Christer Pettersson manliga bekanta glömde Harry, som han fortsättningsvis kallas, att berätta om Christers bekantskap med Lasse Tingström, eller mer känd som bombman. Och så kommer det en redogörelse för hur de början på 80-talet hade suttit på Kumla. Där även bombmannen tydligen satt. Förlåt att... Där tydligen även den så kallade bombmannen fanns. Hade jag suttit där? Ja, vad står det här? Jag har aldrig suttit början på Kumla. Början på 80-talet. Jag har aldrig satt min fot nej, på Kumla. Och sen står det antecknat att Christer och den här bombmannen skulle ha fattat tycke för varandra. Och att den där bekantskapen fortsatte efter deras respektive frigivning. Och sedan så då det talas om att du berättat om att när Tingström eller bombmannen greps och dömdes för de här sprängningarna, då blev Christer mycket upprörd eftersom han ansåg att han var oskyldigt dömd. Och sen så står det så här antecknat, jag är nu överst på sidan 691. Att efter det att Tingström döms träffades Harry och Christer många gånger och de diskuterade Tingströms dom. I dessa diskussioner framkom att Christer var mycket hatisk inställd till det svenska samhällsmaskineriet. Och han såg Olof Palme som dess främste företrädare, och av den anledningen var han även hatiskt inställd till Olof Palme som person. Därefter uppgav Harry att i samband med att Tingström nekades prövningstillstånd av högsta domstolen, den så kallade sprängningsdomen, blev Christer upprörd och sned inom citat och citat spydde ut citat, slutcitat, mot det svenska samhället och dess företrädare, och vid det tillfället nämndes även Olof Palme som dess främste företrädare. Har du någon minne av det här samtalet?
Jag har ett minne av att vi pratade om såna här saker i bilen crime, på vägen från polishuset till mig. Mm. Men jag kommer inte ihåg några ordalydelser överhuvudtaget, och det skulle ha förvånat mig om jag hade använt uttrycket spydde ut citat mot Olof Palm. Mm. Däremot så var vi ju båda två förbannade på myndigheterna. Mm. Mm. Vi ansåg ju att Tingström blev dömd i ett indiciemål mot sitt nekande, och vårt hjärta ligger ju hos Tingström såklart. Mm. Eller åtminstone mitt. Sen ska jag väl säga om det här nedtecknade samtalet att det är alltså runt den 23 på kvällen. Det står antecknat sen att det nedtecknade samtalet upplästes genom telefonsamtal med Harry den 27 november 1988 klockan 10.20. Och efter att ha tagit del av förhöret ville Harry göra en följande tillägg, vilket återges ordagrant. Och där står det så här. Om ni inte visste det förut har Christer vistats ofta hos en person som bor nära mordplatsen. Den person heter Carl Kalle Ögren och han bor på Luntmakargatan i backen mellan nuvarande Olof Palmes gata och Appelbergsgatan, så Christer är väl lokaliserad i området. Harry fortsätter. Jag vet att de har umgått sedan 1983 och Christer har bott hos Kalle Ögren kortare period. Jag vet också att han varit hemma hos Kalle Ögrens sambo Lisa när inte Kalle varit hemma. Vad Lisa heter i efternamn kommer jag inte ihåg. Dessutom ska ni veta att Christer är bra på att springa trots att han dricker sin Rosita och dessemellan knarkar. Och i övrigt hade han ingenting att tillägga utan godkände förhöret i nedskrivet skick. Har du något minne av det här då? Ja, det du läste upp där, det stämmer. Det stämmer. Ja, han kände Kalle Ögren och Lisa och han är duktig på att springa. Mm. Betyder inte det här, Harry, att du har fått ta del av Nässéns anteckningar och samtalet i bilen och de här formuleringarna spydde ut citat mot svenska samhället och nämnt namnet Palm, och att du har godkänt? Jag har inget minne av att Ture läste upp det här i telefon för mig, eftersom jag inte uppfattar det här som något förhör. Mm. Du menar, hade jag uppfattat det som ett förhör skulle du inte ha uttryckt på det här sättet? Eller? Nej. Jag tror att det här kan vara Tures egen sammanfattning av ett förhör, och det är det ju också. Mm. Eller hur? Och du har fått ta del av formuleringarna och godkänt dem, är det inte så? Det vet jag inte. Det kan hända att han sa så här, hörru du, det här vi snackade om bombmannen och Christer i bilen, stämmer det? Kan jag ta med dig ett förhör? Ja, det kan du väl göra. Jag kan ju höra Ture vittna här om du gick till om du vill det. Ja, det kan vi göra. Har du och Christer någon gång pratat om mordet på Palm? Ja, det har vi gjort. Ja. I vilka ordalag då? Under vilka sammanhang? Vi träffades ju ganska kontinuerligt vid den här tiden. Vi träffades dagarna före mordet tror jag, och dagar efter mordet också. Mm. Har han uttryckt några åsikter, känslor eller tankar om själva mordet? Jag sa ju så här att det var jävla tur att jag var hemma och hade en massa folk hemma, så slipper jag bli misstänkt i alla fall. Mm, det var du det, men Christer, har han sagt något? Ja, han berättade att han frågade vad jag ansåg om mordet, har jag för mig. Och jag sa, precis som jag tyckte, att jag blev inte särskilt illa berörd, utan jag skulle faktiskt bli mera illa berörd om G.R. i Dallas skulle bli skjuten, eftersom jag känner honom mer än jag känner Palme.
Jag har ju sett Dallas i så många följetonger så de människorna har påverkat mig mera känslomässigt. Crime.se. Jag har aldrig träffat Palme. Jag har sett honom färre gånger i tv än Dallas. Och därför så hade inte jag i början några känslor, utan jag tänkte väl så här att är man statsminister så får man väl räkna med att man kan bli skjuten. Och Christer blev upprörd över min inställning. Han blev upprörd över att jag tog det där så kallsinnigt. Det blev också min arbetskamrat. Sen tog det ett tag innan jag också började bli ledsen. Ja, det var när jag blev matad av pressen. Känslomässigt påverkad av människornas och pressens reaktion, så att säga. I samband med att ni pratade om mordet sa Christer någonting om var han hade varit själv den där kvällen. Han sa att han hade varit i trakterna. Ingenting mer? Inte vad jag kan minnas idag. Men jag kanske har sagt något i förhöret. Ja, sagt ungefär detsamma. Ja. Han var precis samma person efter mordet som före mordet. Det var ingen förändring. Jag känner Christer så jävla väl, så hade han skytt i Palme så skulle jag ha märkt det. Dessutom så hade vi en öppenhet mot varandra. Som gör att jag tror att skulle han ha skjutit i Palme så skulle han ha sagt till mig, Harry, jag har skjutit i Palme, vad fan ska jag göra? Men det sa han aldrig. Vi pratade tidigare om Christer och hans spritvanor. Han söp rätt kraftigt, tyckte jag du sa. Tålade han sprit bra? Ja, han kunde väl dricka rätt mycket, va? Men han kunde bli oregerlig efter ett tag. Han kunde bli... Man såg att ögonen blev svartare liksom, och han blev aggressiv. Och då bör man akta sig för att... Att reta Christer eller utsätta honom för hot, för känner sig Christer hotad, då kan han hugga ner en människa. Då kan han dräpa någon. Ja, det har ju hänt. Ja, jag hittade någon passus i ett sånt här förhörsprotokoll där du har sagt att din uppfattning var att Christer blev full av små mängder sprit. Att han inte tålde så mycket. Alltså. Kan det stämma? Jag menade då att han tappade sinnet. Han blev annorlunda. Efter några groggar så var det inte samma Christer längre, utan han blev mera lättretad och sådär. Jag menar inte att han började ragla och vingla och somna direkt. Men om man kände honom så kanske man märkte när han hade fått lite sprit i sig då. Ja, jag gjorde ju det. Jag såg ju att när han hade druckit en kvart eller om vi hade delat på en 70 någon gång som vi kanske gjorde, så blev han annorlunda efter ett tag. Han blev aggressivare och mera lättretlig helt enkelt. Har du någon gång hört Christer säga att han lätt kunde komma över vapen? Jag har ju ofta jagat vapen. Och det är en av de sista jag skulle vända mig till i det sammanhanget är ju Christer, eftersom han inte sysslar med vapen. Men vid ett tillfälle så frågade jag Christer att kan du fixa ett vapen? Jag måste göra ett rån. Och då sa han, jag känner en kompis här i trakten, vi åker och frågar om han kan fixa något vapen. Han har snackat om vapen någon gång. Sen åkte vi till ett ställe, han sprang in i en port, det var nära där han bodde. Sen kom han ut och sa att han var inte hemma. Och det är enda gången. Det är enda gången. Ja. Så din uppfattning om hans möjligheter att skaffa vapen, det är att han har inte några möjligheter? Jag ser så här att han har lika stora möjligheter som vilken annan människa som helst som lever i den undre världen. Vare sig större eller mindre möjligheter. Hur var det där nu med hans inställning till Olof Palme? Han har aldrig sagt till mig att han
hatar Olof Palme och han har aldrig inför mig spytt ut något hat mot Olof Palme. Däremot mot myndigheter. Primecrime.se. Det är så du vill ha det idag också. Det var så jag ville ha det då också. Tack för närvaro, inget mer på. Advokat Liljeros eller advokat Ekman? Jag har inga fler, inga frågor, inga frågor. Då är det här. Var det någon ytterligare fråga? Avsluta. Herr ordförande, får jag tillägga någonting? Är det något som rör vittnesförhöret? Eller? Ja, det gäller åklagarens fråga till mig om Christer Palmehat. Och samtalet mellan mig och polismannen Ture Nässén i bilen hem från polishuset i min bostad. Mm. Då berättade jag om min reaktion när bombmannen hade blivit dömd. Va? Och jag var mycket bitter, inte bara mot rättsväsendet utan också mot hela samhället som sådant. Va? Jag ansåg att en människa kan inte dömas för sprängningen av Denkers villa och så vaga indicier när det dessutom finns en alternativ gärningsman mot vilka bevisningen för mig tycktes mycket starkare. Och i det sammanhanget så har jag alltså, då möjligen jag, enligt Tures formulering spytt ut mitt hat, va? Och han kan ha förväxlat det med att jag då åsyftade att Christer hatade Palme. Ja, jag hatade Palme vid det läget. Kraftigt, eftersom han är representant för det här samhället. Alltså, han var det. Och det kan hända att i det sammanhanget så har Nässén blandat ihop min upplevelse av domen mot Tingström med Christers upplevelse. Det kan vara en sån brist i förhöret här och jag poängterar fortfarande att jag har krävt bandinspelade förhör hela tiden. Så har det inte skett och då får sammanfattningarna stå för polisens del. Föranleder detta någon fråga? Ja, det gör det. Åklagarna, varsågod. Jag har själv dragit upp det här. Då vill jag erinra om vad du har sagt i förhör tidigare, 4 oktober 1988. Och det var i din egen bostad. Sidan 674. 674. 674. Förhöret börjar där och det är Ture Nässén och Ingvar Kjellbos som är förhörsledare. På sidan 676 så får Eka Lena följande fråga. Står anteckna på andra stycken. Harry tillfrågas nu om han kände till vilken inställning Christer hade till Olof Palme. På den frågan kan jag bara säga att någon älskare av Olof Palme var han inte. Tvärtom vill jag påstå att han hatade honom otroligt och visade många gånger ett hatiskt förakt mot honom. Denna sin uppfattning grundade Harry på uttalanden som Christer gjort under deras långvariga bekantskap. Kommer du ihåg det här förut? Nej. Jag kommer ihåg tillfället, men jag kommer inte ihåg att jag har använt de där orden. Kommer du ihåg om den här frågan överhuvudtaget har varit på tal i förhöret? Ja, det enda polisen har tragglat om är ju om jag har försett Christer med mordvapnet. Ja, eller om jag har fått mordvapnet av Christer. Man trodde ju då att det var den här magnumen som blev beslagtagen av mig. Man trodde att jag hade fått det av Christer. I början så trodde jag att polisen trodde att jag hade skjutit Palme. Mm. Men för att återgå till vad jag frågade dig om. Har den här inställningen till Olof Palme varit på tal vid det här förhöret? Det har det säkert varit. Ja. Och lyckan du har svarat på det här viset?
Nej. Varför inte det då? Jag fattade inte åklagarens fråga. Kan Harry Mikkelina ha svarat på det här viset som jag citerade? Citera en gång till. Primecrime.se. Säg så här. På den frågan kan jag bara säga att någon älskare Olof Palme var han inte. Tvärtom vill jag påstå att han hatade honom otroligt och visade många gånger ett hatiskt förakt mot honom. Så står det, denna sin uppfattning grundade Harry på uttalanden som Christer gjort under deras långvariga bekantskap. Det är möjligt att jag har sagt att Christer inte alltid höjde Palme till skyarna utan han ofta var kritisk mot honom. Men jag har inte använt såna här ord som att han hatade Olof Palme. Det har inte gjort. Alltså, förhören har gått till på det sättet att man sitter och pratar om en sån här fråga i kanske en halvtimme. Va? Och där diskuterar man olika saker. Va? Olika dimensioner av samtal. Och sen så när man gör en sammanfattning så blir det ett fragment av det samtal som har pågått i kanske en halvtimme. Hur fan ska man få med substansen i en så kort sammanfattning? Särskilt som Kjellbås hade oerhört svårt för att formulera sig. Jag fick rätta honom gång på gång på gång på gång och till slut orkar jag inte. Vi satt i Härnösand i ett polisförhör en gång i 6 timmars tid, va? Och därefter så frågar man så här, vill du lyssna på bandinspelningen? Hur fan ska jag orka att sitta och lyssna där i 6 timmar till? Det är otänkbart. Jag var ju helt slut efter de här förhörerna. Jag lyssnade inte ens alltid på alla sammanfattningar de gjorde. För att jag orkade inte helt enkelt. Vi hade ett förhör på 6 timmar där vi hade en kaffepaus på 8 minuter. Det framgår av bandet. Var det den här gången nu? Det minns jag inte. Men förhörerna hemma hos mig har också varit långa. Det förekom ju inte någon bandspelare, tyckte jag du sa. Förlåt? Det förekom ju inte någon bandspelare, sa du tidigare. Jo, det förekom en bandspelare där man gjorde sammanfattningar. Ja, lyssnade du på sammanfattningar då? Ja, till och från. Jag kan väl tala om för dig att det här speciella förhörsprotokollet som jag läste nu, det avslidas på sidan 679 och så står det nedtecknat och upplästes med Mikkelin och han lämnade anteckningarna utan erinran. Har det förekommit så? Att du har fått ta del av deras anteckningar? Jag har aldrig tagit del av anteckningarna utan de frågar så här efter förhöret. Vill du ha det här uppläst eller godkänner? Ja, jag godkänner. Jag orkar inte lyssna på det en gång till. Så är det. Det är det vanliga. Det är rutinen vid vanliga polisförhör. Ja, det vet du kanske bättre än någon annan. Ja, det vet du. Du talar ju under ed. Va? Jag talar under ed. Du har klart för mig. Jag har klart för mig att jag talar under ed. Jag ska också säga under ed. Jag förstår att det kan vara väldigt jobbigt att sitta här i Christers närvaro och prata om det. I Christers närvaro? Varför skulle det vara jobbigt för? Med tanke på vad du har sagt tidigare. Min dotter blev rasande för att hon inte fick komma in och hälsa på Christer här. Man sa att domstolen kommer inte att godkänna det. Hon ville komma och hälsa på Christer. Varför skulle jag vara rädd för Christer? Jag vet inte, jag sa inte att du var rädd. Fortsatt förhör med Harry Mikkelina. Varsågod åklagaren. Jag sa inte att du var rädd för honom. Jag sa att det kunde vara jobbigt för att sitta och prata om det i hans närvaro. Varför då? Ja, jag har ju lämnat rätt besvärande uppgifter för honom tidigare. Polisen har skrivit ner rätt besvärande uppgifter. Det är så du vill ha det. Ja, det är så jag vill ha det. Jag har sagt en massa negativa saker om Christer också i förhörerna. Jag har sagt att när han var riktigt snöig så kunde han blanda ihop både Jobb och Hitler och Palme i en enda salig jävla röra. Men eftersom jag är så övertygad om att Christer inte har mördat Olof Palme så har jag utgått ifrån att jag måste tala sanning hela tiden. För det är det enda som kan hjälpa Christer. Och det har jag gjort också. Hela tiden. I polisförhör. Ja, det har jag gjort. Jag har talat sanning precis hela tiden. Vartenda ord jag har sagt är den sanning som jag själv minns.
Men som sagt, ni kunde ha gjort de här förundersökningarna. Skulle det vara några motsättningar i den så kallade sanningen men under förundersökningen och idag, då beror det på att polisen har feltolkat eller hittat på någonting på egen hand? Jag tror inte de har hittat på någonting utan de har feltolkat. De har feltolkat. Och Kjellvårds kunskaper i svenska språket är så bristfälliga att han inte borde vara polis överhuvudtaget. Framförallt inte skriva ner förhörsprotokoll. Dessutom så vill jag här då säga så här att vid ett tillfälle när man hämtade mig i min villa uppe i Norrland så sa man så här att jag hade precis utgjutit min rädsla för att inte ha råd att köpa huset. Jag hyrde det bara då, va? Och då säger jag så här att hur fan ska jag få ett lån på banken med min bakgrund? Och då säger en av de här poliserna, hör du, hjälper du oss? Så kan du inte bara köpa det här huset utan hela samhället. Vem sa du? Du kan fråga Kjellbås eller Nesén. Det var en av dem. Och eftersom jag inte är någon angivare så vill jag inte säga vem det var. Det finns 50 miljoner i potten. Och jag utgår ifrån att jag inte är det enda vittne som har fått den förhoppningen att få pengar. Det var väl i och för sig inte okänt för dig vid tidpunkten för förhöret för att det fanns en belöning utfäst. Nej, men jag vill understryka att polisen lockade mig med dessa pengar. Kände du dig lockad? Jag sa stanna bilen så hoppar jag ur. Jag glömde, jag skojar bara så sen fortsatte vi till polishuset. Du vill inte. Och jag frågade, jag sa det här till Nesén här för ett tag sedan. Kommer du ihåg det här? Nej, det var inte jag, det var Kjellbåsen. Men min fråga var, har du på grund av den här belöningen lämnat några felaktiga uppgifter till polisen? Nej. Det har du inte gjort. Nej, det har jag inte gjort. Tack. Något från försvarets sida? Tack, det är ingen fråga. Och så möter jag något parata. Jaha, du har rest hit och vill ha någon ersättning men du har fått ersättning. Jag har fått några pengar? Jag har fått pengar för resorna fram och tillbaka inklusive flyg, transporter till och från flygfält. Mm. Däremot så vet jag inte om det är möjligt men eftersom jag dessa dagar är ensamstående med min dotter så har jag varit tvungen att ta med henne. Jag kan inte lämna ett åttaårigt barn ensam hemma. Och jag vore tacksam om jag fick betalt för hennes flygbiljett också för jag är en ganska fattig människa. Vad är kostnaden för det? Ett ögonblick ska jag titta på biljetten. Vi kan komma fram till den. Här, Sandberg Sanna, det måste stå ett pris där. Jag ser så dåligt. Ja. Vill du ha det? Jag vill gärna ha det. Ja. Ja. Det får du. Tack. Kan jag också få förlorad arbetsförtjänst för idag? Mm. Och uppehälle, jag var här nere och pekade nyss. Jag har ett kvitto som kan vara. Mm. Vad vill du ha? Vad förlorar du arbetsförtjänst? Jag förlorar ungefär 350 kronor. Är det maximerat till 300? Ja, men det räcker för mig. Ja. Och sen ska två måltider för mig och dottern. Hur mycket då? Dagens rätt 30 kronor. Han kan få 60 kronor. Du kan få mer. Ja. Du ska få de här pengarna och sen kan du efteråt här om du stannar så får du ett papper så kan du hämta ut dem på kassan. Nej. Efteråt. Du får kan du göra nu? För vi ska bara dra förskottet också. Mm. Men du kan vänta där ute så. Jaha, då är
dagens förhandling avslutad. Om det inte är någon av parterna som vill säga något. Då börjar förhandlingarna imorgon igen, 9.30 med 5 vittnen. Vill jag påminna om att den som vill ha information om det här beslutet i morse kan få det i magistratsalen omedelbart. Crime.se. Gripa, kom och hälsa på när de släpper. Du, Harry Mikalin, ja, biljetterna här som du har, kan jag få titta på dem en gång till? Har du betalt det? Jag har fått förskott. Ja. Din egen biljett har du fått förskott. Ja. Ganska tidigt kännas det sammanlagda med och så ska jag förskott. Han har fått 2340 kronor. Ja. Vad är kostnaden för resan då? Vad är kostnaden för din resa? Kostnaden för din resa, är det det här 1505? Ja. Du har fått 2300 nu va? Ja, det är en taxi från Göte till Kramfors flygplats. Kostar 180 kronor dit och 180 kronor tillbaka. Jaha. Vi ska titta för säkerhetsfrågan vad vi ska ha. Vi ska ha 1505. 1505. Och vad kostar det? Tryggligen. 377. 377. Och så sa de 180 kronor. Plus Det här är du här va? Ja. Han har fått det. Det reglerar vi till dem då.